Tady tě Frina dělá mě. Porvo. Jag heter Raiva Saivas och kommer från före detta Jugoslavien. Jag kom till Sverige 1992 som en nioåring. Har bott i Sverige sedan dess. Och har jobbat och läst och gjort allt mina utbildningar här i Sverige. Mitt namn är Jasmin Kademirovska. Jag är 35 år gammal snart. Och jag kom som 15-åring i Sverige. Jag hade avslutat årskurs 8 i Makedonien. Jag jobbar som modersmålslärare och jag undervisar i modersmål romani. Det är ju jätteviktigt för alla romer att veta varifrån de kommer. Och det är någonting som jag brinner för att romer ska veta vad de har för rättigheter och allt det här. Är det viktigt att få modersmålsundervisning i romani? Jag tycker det är jätteviktigt. Det har ju visat sig många positiva framgångar för elevernas kunskaper. Det har visat sig genom kan man bra sitt modersmål så klarar man av många utav andra skolämnena. Och det har också visat sig att eleverna blir stärkta i sin identitet och de blir säkrare som individer. Själva läget är ju jättebra, men fördomar som sagt, det finns ju hos allihopa. Det finns ju fördomar hos romer, det finns fördomar hos svenskar, mot svenskar. Så fördomarna finns ju där, men det vi försöker hålla på det är att ta bort de här negativa fördomar om romer. Det som till exempel att man har hört som zigenare, så tänker man direkt på att han är en tjuv. Och det stämmer ju inte. Som sagt, jag brukar säga det så här när jag pratar, när man sitter och säger att man är zigenare och då är tjuvar. Ni kan bara tänka er, hade vi varit sådana stora tjuvar, då hade vi kunnat ta hela världen. Vi har inget land. Vi är inte så pass stora tjuvar. Jag hoppas faktiskt att det blir så många som möjligt som läser modersmål i alla kommuner. Att alla kommuner tar sin ansvar och sprider ut informationer till olika skolor, till rektorerna, så att alla elever har för att ta del av den här möjligheten. Just romani är ju minoritetsspråk i Sverige. Så det räcker att det är bara en elev som ansöker om modersmålsundervisning. Så kommunen borde anordna det. Vad tror du att det viktigaste är för de som är och tittar på den här utställningen? Romer, en av fem nationella minoriteter. Vad är det viktigaste att de får med sig? Att de kan se ett bild att det är faktiskt vanliga människor. Det är exakt samma, fast med olika kultur, bakgrund. Att de pratar om sitt liv och att det är inget stor skillnad från en svensk till en rom. Eller från en rom till en svensk. Vi är ju människor i stort sett och vi fungerar på samma sätt. Vi blöder rött, vi blöder inte grönt.